det enda som jag drömde om för 6 år sedan då, innan jag gick, gjorde Idol liksom. Då var det så här, det var den där jag kan musik och det vill jag hålla på med. Och så får jag göra det. Så att det har gett mig mycket som helst. Och där för 6 år sedan, du förstår nu att vi kommer titta på ett klipp från det, eller hur? Ja. Du kommer inte undan det? Nej. Nej, då gör vi det. Så här såg det ut. Seeing is deceiving, dreaming is believing. It's okay not to be okay. Cause sometimes it's hard to follow your heart. Tears don't mean you're losing, everybody's losing. Just be true to who you are. Klart ja. Jag säger självklart ja. Ja. Utan den minsta tvekan, ja. Tack så jättemycket. Hur känns det att titta tillbaka på det? Det känns bra. Ja. Verkligen. Men det är läskigt. Alltså så här, bara se, shit, vad... Ett annat liv, känns det som. Ett helt annat liv.